Jag har åkt från Gotland till Nynäshamn. Från Nynäshamn till Arlanda, från Arlanda till Oslo. Från Oslo till Bodö. Från Bodö till, vad heter det? Leksnäs. Leksnäs. Från Leksnäs till Lofoten. Ja, längst ut på Lofoten är vi. Ja, och här var du. Här var jag och väntade på dig. Ja. För nu ska vi ju fiska hälleflundra. Ja, det ska vi göra. Vi har fiskat gädda i Stockholms skärgård. Ja. Vi har fiskat abborre i Dalarna, men det har vi inte riktigt filmat. Nej. Vi har fiskat havsöring på Gotland med Fisher Dreams. Ja. Nu är det dags för havets drottning, som den ju kallas. Alltså du anar inte, det här har varit på min bucket list sen jag började fiska som 6-åring typ. Det är så? Ja, alltså det här är verkligen en dröm som går i uppfyllelse. Ja, det är otroligt. Och det är kul att få dela den med dig. Faktiskt. Ja, alltså drömmen är ju att vi ska få upp en hälleflundra. Allra helst en hälleflundra som är mellan 80 och 130 centimeter lång. Hälleflundran kan alltså väga upp till över 200 kilo. Ja. Men någon sån vill vi väl inte ha, eller? Det känns läskigt. Ja, man vill ju ha det också, men jag vet inte, man vill ju äta den också. Vi får inte ta upp dem. Nej. Mer om det får guiden snacka om senare. Just det. De är nere vid båtarna nu, och vi säger dem, för vi har ju 2 ytterligare personer med oss i det här avsnittet. Och det är din delägare. Ja, jag har ju fått med mig Fredrik då, som varit med och startat Sandhäxan. Och jag har ju med mig en barndomsvän till mig, Marcus. Och vi har ju hängt ihop sen vi var 2, 3, 4 bast. Och fiskar rätt mycket ihop. Så det blir kul. Vi 4 och så blir det Daniel, våran guide då, som ska ta oss på en lång tur idag. Ja. För att maximera chanserna för ett hugg av hälleflundran. Ja, nu jag är så jävla ivrig. Så nu jag tycker att vi drar ner till båtarna och sen så drar vi. Det gör vi. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record. Tog det 3 sekunder. Mitt namn är Daniel Freland. Jag jobbar som fiskeguide på Nordic Sea Angling. Det här är mitt 3:e år som guide här uppe nu. Och just nu befinner vi oss i Nappströmmen, mitten på Lofoten. Jag är ju helt färsk på det här. Det är helt färskt på det här. Jag har aldrig fiskat hälleflundra, det är första gången jag är här. Ja. Så hur gör man? Vanligtvis använder vi antingen betesfisk eller jigg. Och när vi kör betesfisk så brukar vi använda de här från Westin, 450 grams vikter som är utformade så att när du släpper ner och sen när du driver så är det mest vikt under. Och det gör att det minimerar risken för trassel. Så de där är ju svinbra liksom, just att minimera all trassel som kan bli. Sen så kör vi 1,2 mm fluorkarbon till en cirkelkrok. Den är ju uppbyggd liksom för att kunna vrida in i fiskens mun. Så med den här blir det inte så mycket djupa krokningar. För när fisken kommer och tuggar i sig betesfisken som sitter där och sen så spänner upp så sitter den ju liksom alltid i käkbenet liksom. Ja, just det. Supersmutt. Just det. Och sen den riggar man ju egentligen bara med att dra igenom sådär lite på toppen så att det är så stort krokgap som möjligt. Ja. Det är klart. Kan man använda vilken fisk som helst eller? I stort sett, men säg att föredra. De är ganska mjuka, lätt för fisken att suga in. Även ganska litet huvud. Kör en liten torsk till exempel så är risken att krokgapet där blir mindre när du fäster betesfisken. Okej. Så det är lite sämre krokningsmöjligheter. Ja. Och sen så är det inte så mycket mer än att... Men får fisken, alltså kan man ha en levande fisk? Nej, det kan man ju absolut inte. Det är ju norsk lag på att fisken ska vara död. Okej. Så att det man får göra är att antingen slå till den lite i huvudet eller lägga den i en back. Liksom. Se till att den är död innan ni släpper i. Ja.
Sen så är det ju bra om den är så färsk som möjligt. Liksom att man kanske byter betesfisk ofta. Liksom. Det tycker jag om. Snyggt. Och sen är det bara ner på botten eller? Sen så... Hälleflundran ligger ju på botten och jagar. Ja. Så ofta så släpper det ju ner. Då håller du bara tummen på spolen. Sen så kommer du ju märka när det blir slacklina. Då kommer den ju sluta åka ut. Ungefär där ser ni. Just det. Hur det är slakt. Då är vi på botten. Och då brukar jag ta upp den någonstans mellan 5 till 8 vevtag. Ja. Och då lyfter vi upp den från botten. Och eftersom att flundran ligger på botten så vill det upp en bit. Så att om det här är botten så ligger flundran här. Om du har beten nära botten så söker du bara av ett närområde. Ja. Desto högre betet är, desto mer fisk kommer ju se betesfisken. Ja, just det. Och kunna gå på den. Ja, för den har ju ögonen uppåt liksom. Det är en jävla underlig fisk. Ja. Munnen är liksom som en vanlig, alltså nerifrån och upp. Ja, det är ju speciell fisk liksom. Och sen så håller man bara här eller? Sen så försöker du bara hålla den här still. Är det så att det skulle hugga så väntar man ju lite så att den verkligen får ta hela betesfisken. Så det är ingen jävla hugg? Verkligen inte. Och det har det med att göra med den här cirkelkroken. Ja. Kör du 3 krok så kan du ju smacka på ett ordentligt mothugg. Ja. Men det är inte... Vi föredrar att inte använda 3 krok. Dels för djupa krokningar i fisken. Och sen även under landningen på en stor fisk kan det ju bli farligt om man ska in där med handen vid 3 krokstackel och börja rota. Liksom. Så det är skönt att veta att man har en krok, den sitter i mungipan. Det är säkerhet för både fisken och för oss. Liksom. Ja, just det. Och de är kanske enklare att kroka av sen när man ska släppa tillbaka dem? Då, ja, verkligen. Ja, grymt. Men du fan då, det är bara att köra eller? Ja, så att då kör man ju. Det är bara att vara med. Ja. Och sen jigg är ju samma sak ner till botten, upp ett par vevtag. Men den fiskar är lite mer aktivt så då rör det ju spöt lite mer. Okej. Men det skiter vi idag? Ja. Ja. Det känns bäst så här. Ja, jag tror på betesfiske. Ja, men då gör vi så. Fan grymt. Då är vi bara att stå och vänta på storflundran då. Helt enkelt. Får vi se vad som händer. Nu har vi åkt alltså 1 timme och en kvart ner till den sydligaste spetsen i Lofoten, det vet jag inte om man säger, men på Lofoten kanske. Och vi befinner oss alltså mitt på öppet hav nästan kan man säga. Och man har en jävels respekt. Men vi är här för att det är de absolut bästa förhållandena för just att få riktigt stor hälleflundra. Och det är där vi ska testa att fiska idag då. Och någonting som slår mig, det är naturen. Och att man bör ha ruskigt med respekt när man är ute på havet. Och ha med en vass guide, det är att föredra. Och vi åker ju med Nordic Sea Angling. Och redan nu, jag har hängt med dem i 1,5 timme typ. Och jag känner på mig att det här kommer bli bra. Så nu måste vi ändå dra igång fisket, för nu är vi ivriga allihopa. Det är ju tävling här. Mattias brukar alltid vinna störst. Jag brukar alltid vinna först. Men nu är det 2 killar till i båten också. Så att det är lite konkurrens så att säga. Kör vi! Vad som händer, Fredrik? Ja, det är någonting på kroken. Kom igen, flundra nu då. Snälla. Ja, så säger jag. Det är något annat hugg, typ av... Du fiskade torsk igår, är det en torsk eller? Ja, det är inte torskkänsla. Ser du den? En liten sej. Eller en modell större. Jävligt jag trodde det var något annat, men det var kul ändå. Det är bara du som får fisk. Kämpade på alltså. Det är bara du som får fisk? Ja, idag. Nej. Ja, den där är super. Ja, fin. Den får gå i. Pumpa. Här är flundra. Här är flundra.
Vad händer, Mattias? Jag vet inte exakt vad, det är bara hugg överallt här. Utom på våra spön då. Ja, vi har... Oj! Vi har fisk på 2 spön samtidigt. Lite svårt att filma allting bara, men Marcus vevar för fullt här. Händer det någonting när du vevar eller står det still bara? Ja, jag hoppas det händer något för jag får det bli slut. Säg, stor sig. Vad hände? Nej, men jag fick en skaplig sig. Jävlar, den är fin ju. Ja, jävla fin. Bra kamp. Det var ju det. Det var en jävla bra kamp. Så att, fick du puls eller? så in i helvete. Nej, det här var kul. Vad gör man med den där? Åker den tillbaka eller? Ja, han åker tillbaka. Vad händer? Jag hade precis en känning. Jag kände hur det började liksom, någon var nere och nafsade på fisken och sen började det dra. Släppte efter lite lina. Lugnt och sen började jag, nu är det någonting igen som känner. Ja, jag har absolut någonting nere vid min firra. Nu igen. Nu. Glädjen i blicken är tillbaka. Helvete vad fint. Då ska vi se, du kommer behöva stå och luta dig häråt sen. Se till om jag är i vägen någonstans. Ja, det går bra. Var beredd på att den kommer kunna dra dig ner igen. Veva, press. Där. Magiskt, Mattias! Full back, håll er. Nu är det jobbigt. Allt flyt! Jobba in den nu då! Snyggt! Det är inte det snyggaste landningen, men det är Skitsamma! Fan! Va? Nej, ja, men det är ju återkommande på den här kanalen att det blir personbästa. Nej, men vet du? Du brukar ta först. Ja, och jag brukar ta störst. Nu tog jag först. Kan det vara omvänt idag? Jag tror det. Jag hoppas fan det. Alltså, vi har många timmar kvar. Och grejen var så här, vi har hållit på rätt länge. Vi tog till och med en liten macklunch. Och sen så här, man blir liksom, ju längre tiden går så blir man ju deppigare och deppigare. Och man tänker så här, fan nu måste det hända, nu måste det hända.
Men så sitter man så i 6 timmar och tänkte. Och sen plötsligt, men fan händer det. Från ingenstans bara kommer det. Ja. Man bara, en liten känning på spöet och sen bara... Fullt ös i båten. Alla upp. Lina som trasslar in sig. Guiden skriker, skär lina. Jag trasslade in i linan. Fredriks lina. Ja. Och han trasslade in i din lina. Ja. Och vi skar det. Och nej, fan. Ja. Jävligt kul. Jag är som sagt extra glad över att det var du som fick det. Just med tanke på, det vet inte tittare, men du har ju varit uppe en gång tidigare. Då Ja, du. fick ingen, nej. Nej, och nu jävlar. Men nu är det verkligen din och Frippes och Marcus tur. Ja, jag tycker det. Det vore så roligt Ska om vi du fick bara en till. sätta dig och glassa? Jag ska ta en kopp kaffe nu och njuta av den här stunden. Du är och klar nu. surra lite med guiden och processa det här lite. För det här är en stor grej för mig. Alltså det är ju det här Jätteroligt. som gör det roliga också, att man kämpar ju som fan. Ja. Eller kämpar, vi sitter stilla, men det är mentalt liksom, Gud, ja. omtumlande. Och sen när det väl sker så blir det verkligen en sån jävla adrenalin för alla i båten. Det är helt otroligt. Alla borde få uppleva det här. Verkligen. Grattis igen. 5 minutes later. Mår du bra eller? Ja, det gör jag faktiskt. Det mår jävligt bra. Jag bara får somna lite. Grattis störa. Nästa gabbis. Känns bra. Känns hoppfullt såklart. Och så när man ser nu så här efteråt att du ligger och myser. Du ligger och tar en liten lur här i båten. Det gör man ju lite, det gör mig lite provocerad. Blir du sugen på att ta en liten lur du också? Nej, jag blir sugen på att ta en hälleflundra. Ja. Nu jävlar. Alltså det är ju en vacker, fin jäkla fisk. Och man vet ju om att den är ju väldigt, väldigt god också. Och det här gör den ju inte mindre exklusiv, om jag får säga mitt. Har du några tankar på kvällens middag då? Ja, men vi hade ju någon idé om att liksom så färsk fisk som vi bara skulle kunna äta och göra någon sashimi till en liten förrätt. Och sen så får vi väl se vad vi hittar på. Alltså från gårdagen på middag som vi käkade med torsken så är det ju egentligen mer eller mindre göra så lite som möjligt för de här fiskarna och bara låta råvaran tala för sig själv. Alltså man brukar säga lite klyschigt, men det stämmer ju faktiskt jävligt bra här. Gör det. Tänker du att vi ska pochera, ska vi grilla, ska vi steka? Ja, jag gillar ju stek. Steka, bättre kontroll, eller varför gillar du att steka? Ja, men jag tycker också då kan man gå i liksom med lite smör, lite örter om man vill ha det. Så jag tycker det oftast det är godare. Annars så liksom i ett litet ångbad med lite vin och lite andra kryddor och sådana saker kan också vara jävligt nice. Då får man också lite kontroll. Så vi får se vad vi hittar på med den där, men tillaga ska den göra. Får vi se om vi får fler. Men jag tycker Mattias, du kan gå och ta en liten tupplur. Gör det, det är du värd. Det är du värd. Vi har flyttat oss från hälleflundra-stället ju. Som vi fick ju ingen fisk. Och nu ska vi fiska torsk. Nu jävlar. Du har redan fått en torsk i morse som vi inte fick på bild. Men nu ska vi testa fiska torsk. Och Daniel, fiskar man torsk på samma sätt som flundran? Ungefär. Kommer koncentrera oss lite mer på grundtoppar med lite mer berg och tång och sånt Okej. i vattnet. Och sen fiska precis under betesfiskstimman. Okej. Så det är tanken, så får vi se hur långt det räcker. Snyggt. Och en lagom medelstor torsk liksom. Hur stor är den? 7-8 kilo. 7-8 kilo. Och en riktigt stor torsk. 15 och uppåt. Okej. Det är fan stort alltså. Jag har ju... Vad är personbästa på gädda, Marcus? 6. Och du? 6, jag med. Jag ljög lite. 5,9. Jag avrundar alltid uppåt. Ja, det gör man ju. Ja, men fan, vi testar på lite torsken här då. Torsk är gott. Åt vi går. Man ser ju framför sig hur man
tänker den här sandbotten och så ser man hur de här liksom ligger där och lurar och hur de långsamt närmar sig sin betesfisk. Det tänker man om igen. Och då måste det hända till slut. Eller så är det bara önsketänk. Jag har bara gjort det för en av herrarna här. Ja, jag vet. Känns det jobbigt eller Nej, grejen att är det någon man undrar så är det ju Mattias, eftersom han har varit här uppe en vecka för några år sedan. Så han var ju värd det. Men det tycker vi alla. Ja, vi ska inte, men nu får du fan vi ska inte knipsa av spötoppen. Nej, men nu får han lugna sig lite. För nu är det vi andra som ska. Snackar ni om? Ingenting. Jag hörde att ni snackar om mig. Marcus jobbar på här. Har vi en torsk till. Snyggt. Kolla vilken fin. Eller? Den kändes större än... Får du lösa sig? Ja, det kommer nästa. Är fisken där också? Ja. Så, pumpa. Ja. Jaha, vad i helvete? Jag trodde att det var din fisk vi tog upp. Ja, shit. Ja, det är min är kvar. Ja, nu är det. Vad händer, grabbar? Jag fattar ingenting. Nej, det där är nog en större torsk. Vi ska se när det kommer nu. Ja, det är hygglig torsk. Hang. Här har vi den. Hang. Fan vad kul. Dra åt helvete. Fy fan vad fin. Vad trevligt. Va? Ja. Det här är ju Wow, vilken torre! en 15 kilo. Snygga! Utan att ens blinka. Den överlägset största torsken. Ja, den är ju helt... Nej, snyggt. Gratulerar. Tack. Alltså, det var så roligt. 10 minuter sa så här, nu vill jag bara ha något stort. Det spelar ingen roll vad det är, det ska vara stort. Oj. Kolla vad fint. Där är det Vad gör igen. vi med den här då? Är det torskryck på den här? Ja, det är det va? Det är tick. Hur kändes det att få alltså? Ja, men det var kul. Var det- För den var ju, den bromsen gick ju, det har den inte gjort på Nej. tidigare torskar. Nej. De har man bara, men nu börjar den snurra lite liksom. Det såg riktigt tungt ut. Ja, men det var... när den går då blir det ändå inte så kämpigt liksom. 15 kilos torsk. Jag fick en paus också när Alltså, Daniel plockade bort sin. Ja, vad kul. Ja. nu är vi klara för dagen. Det känns ganska skönt tycker jag. Det känns att skönt, ja. krypa in i stugan snart. Ja, jag är lite mör faktiskt. Ja, det vill jag helt ärligt säga. Lite frusen och lite mör. Ja. 13 timmar senare. 13 jävla timmar senare. Och mycket har hänt. Och det är ju 2 dagar kvar liksom, med fiske. Men vi tänkte att vi avslutar den här dagen med att visa hur vi filear torsk och hälleflundra. Så får det bli. Sen ska vi käka. Och sen blir det en dag imorgon. Absolut. Ja, och så ska jag ju bjuda på en liten snaps också. Det också, ja. Ja, det ska jag. Det tycker jag. Bästa för dagen.
börjar med upp mot huvudet, så känner man benen. Lägger man första snittet där. Sen så böjer fisken lite. Sen är det egentligen bara lägga rakt mot fenan. Första snittet. Följer ryggraden. Sen när man kommer till ryggkotorna, då går man ner på andra sidan. Och viker ner liksom? Precis. För annars så skär man ju av massor. Då kommer man upp hit. Det är en bra jävla... Bryter upp den, släpper här. Sen kan man bara lägga kniven helt platt mot bukbenet. Ryggbiten och stjärtbiten. Just det.